please take this. There we are, Goksu. Nej, gasen, gasjävel. Det jag säger. Nej, det är fucking, det är fucking en låda som man kan luta. Tänk att avgöra den. Jag tar, jag går först, jag går först. Jag går för droppet. Escute-me. Cola para mim, olha, cola para mim. Cola para mim. Yes! Oh! Oh! Shit! Oh, eu vi que ela tinha mobé. Jävlar! Oh, du behöver flyga som fan! Oh, shit. What the fuck? What? Hur länge flög vi? Oh, vänta! What? Nej men, sätta dig på sand, vi sätter dig på sand, kör, kolla! Ser du? What? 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 Killed by Gutman! What? This is killed by Fenrir! Vart? Vänta, jag vet inte. Vänta, jag vet inte. Jag vet inte. Vad rullar? LOL! Yes! Wow! Nice! Men två kvar. Jag har plats. Nice. Activating the bomb. Nice! En till! Where you car? Gå inte till er båda! Car, car, car! Tjej, det är okej. Slå inte bord om det där. Nice! Jävlar vad legend du är, ace! De fejkar A, B. De fejkar B. Åh! Oh! LOL! Sprang på land igen! Bomben! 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 Åh! Nice! Åh! Nice! Åh! Jag vet hur hårt jag vill dö! Åh! Nej man ber, det är säkert bil. Åh, bitch, fatt i matte! Vadå? 42. Vad flyger det? 420. Jesus Christ, Jason Bourne. Det är Rico. Det är Rico, Rush B. Jag har dinkad. Är du verkligen med? Nej, eller jo, bomben är där med. Ja. Okay. Bombis B. Där ska jag stanna av. Bombis B. Ska jag stanna av? Ace! Kom igen, Olle! Ace! Oh! Nej. Jag sitter här.
Nice! Have a game off. Score. Nice! Nice, Tulle! Var skjøten? Jeg tykte høy, nei. Nei, ta den. Kjør, ta den. Enkjør da. Du har enkjør da. Ta AWP til main. AWP main. Nei, han kvar. Tio! What? Nice! Jeppe, kan du vara coach? Eller hur säkert? Squeaky. Hej där, allihop. Ni tackar fan till två. Nice! Fy fan! Vad var det där? Jag kobber också. Double kobi. Flash. Nu borde han ha moda. Tick. Free, блядь, свободно и все получки. Сайд, ехал. Дикот, left side. Ааа, КОС! Ну, я динкан, а сам бала КОБР, дьявол, ней! Сюгер! Я понял. Держи, привет. Тихо. Блин, ты тиство. Nice! Headshot machine. Jag tror... Tiff... Jumpshot! Nice, jumpshot. Oh my god. I got my bad green. Smoke on my green knock, man. Super! What? You're on the train. Don't of course! Ole, fuck you! I think so, yeah. Coming from car? No. Nice. Here you go. Sick fucking flick shot. I don't know, remember. Oh, little. I don't know. Yes, we know that. Fit. Bring her onto us, mate. Jag har ingen hjälp. Den ligger en hjälp. Jarl. Det här går inte så kul. 16 jag vill att någon måste bara få en kill. Det var så. Harry blir rankad. Vänta, va? En lama? En lama? Hittar du en lama? Det är svinrör det. Jeppe! Jeppe pepperoni! Jesper! Jeppe pepperoni! Jeppe pepperoni! Jeppe! Kom! Snälla då! Yay! Eko. Yeah. Hello.
Do you receive my echo? My life is a party, my home is the club.